När du och dina barn besöker McDonald's äter barnens favorit Happy Meal. Med hamburgare, pommes frites, liten läsk och leksak. Så får vi presentera månadens Happy Meal. Årets första köpvideopremiär från Disney är Aladdin och rövarnas konung. Och här får vi träffa alla vännerna igen. Aladdin, Jago, Abu och Anden. Från den 3 januari och 4 veckor framåt träffar du figurerna från filmen på McDonald's. Och nu har vi sänkt priset på Happy Meal från 29 till 25 kronor. Välkommen!